Den här tjänsten med att kunna filma sig själv och förmedla sina budskap på ett enkelt sätt uppskattar jag jättemycket. Framförallt det att man bara kan kliva in, allting är klart, kameran är uppställd, ljuset är redan satt. Så att det enda jag behöver koncentrera mig på, det är vad jag vill säga. Och det har jag gjort och det är perfekt, jättebra.